kväll jag satt vid havet. Då flöt en flaska till strand. I den låg ett brev som var skrivet av ett barn från ett främmande land. En vädjan om fred och frihet. Och varför ska människor slåss? Det är vi som ska slippa all svält och all skriv. Med hälsningar ifrån Sofie.